Under de senaste 3 åren har andelen kvinnor ökat med 30% i landets största byggföretag. Det visar statistik från branschorganisationen Sveriges Byggindustrier. Men ökningen har skett från en låg nivå. Fortfarande är det bara 14% av de anställda som är kvinnor. På tjänstemannasidan så ser vi tydligt hur till exempel trygghetsformer, hur du kan kombinera familjeliv med arbetsliv, veta förutsättningar för lön och sådana saker. Det är viktiga faktorer. Men tittar vi på yrkesarbetarsidan, då är det också viktigt att tänka arbetskläder som också funkar för tjejer, byggbordar som funkar för alla. Och det finns stora skillnader när det gäller hur framgångsrika företagen varit på att rekrytera kvinnor. Helstatliga järnvägsentreprenören Infranord till exempel har bara 8% kvinnliga anställda. Ja, det vi gör just nu faktiskt sedan ett tag tillbaka är att vi intervjuar både de som har slutat och de som är kvar i organisationen för att på riktigt förstå varför det är på, varför vi inte har då lyckats attrahera fler kvinnor tidigare.